Ja, idag ska vi alltså titta på hur man gör kallade talgruppsarbeten på olika sätt. Vi har rikstalgrupper, regionstalgrupper och lokala talgrupper. De fungerar på olika sätt och öppnar olika repitlar runt om i vårt förområde. Vi ska titta närmare på hur man gör. Enkelt sagt kan man säga att det talgrupper du valt att passa på din DMR-radio bestämmer när högtalarna ska öppna för inkommande ljud. Vi delar normalt in anropen i två huvudgrupper. Individanrop och gruppanrop. Individanrop används vid kommunikation mellan två radiostationer då övriga radiostationer ej ska höra samtalet. Gruppanrop är det normala trafikfallet. Ett gruppanrop kan gå ut över en eller flera repitrar och hörs av alla som passar den använda talgruppen. Inom FRO används flera talgrupper för olika ändamål. Talgrupp 1 används för rikstäckande och nödtrafik. Talgrupp 240 används för rikstäckande trafik. Utöver detta så finns regionstalgrupper, till exempel 3000, som används i västra Sverige. Till sist så finns det förbundsanrop som är unika för varje förbund. Ett förbundsanropsnummer börjar alltid med förbundets sifferkod, till exempel 32, som är exemplet för FRO Älvsborg. Vi ska nu visa hur du rent praktiskt gör ett talgruppsanrop. För exemplet använder vi en radiostation från Hytera, men motsvarande metod finns på många DMR-kompatibla radiostationer. Anropet kommer att ske över repeatern i Göteborg som finns i bakgrunden. Man kan byta talgrupp på många olika sätt. Den här typen av radioapparat byter du talgrupp genom att trycka på den gröna knappen. Och i menyn här, stegar man ner till den talgruppen du vill sända på och trycker därefter på sändningstangenten. Samtalet kopplas ner automatiskt efter en stund. Ett annat sätt kan vara att programmera en snabbtangent. Vi återställer radion. I det här fallet kan vi välja globala talgrupper på knapp nummer 1 och radion visar då att det globala talgruppen är vald. Vi ska visa ett exempel på hur ett gruppanrop kan gå till. Som vi visade på Itera-radion så väljer du att sända på talgrupp 3000. Din sändande radio är exemplet radion till vänster i bild. Repeaten kommer nu att ta emot anropet. Eftersom FRO bygger ett länkat DMR-nät så kommer anropet att skickas vidare till alla andra repeatrar som är ihopkopplade. De gula pilarna visar att samtalet når flera repeatrar. Vi ser på den gula blixten i exemplet att radion till höger tar emot radioanropet. Eftersom handapparaten överst till höger passar talgrupp 3000 så kommer högtalarna att slås på och anropet att höras. Mobilstationen nere till höger i bild kommer som synes av den gula blixten också ta emot radioanropet. Men eftersom man inte passar talgrupp 3000 kommer radion att vara tyst. Dock så är radion upptagen och sändning kan inte påbörjas från denna radio. Det går också att skicka ett larmanrop, alert call, till en DMR-radio. Detta är bra om man vill uppmärksamma mottagaren på ett viktigt område. Den andra radion då som vi märker tar emot ett larm. Du ska känna till vilka trafikvägar som är användbara i de olika kommunikationsfallen. Även om många av FROs repeater är ihoplänkare så är det ofta spärrade för andra förbundsanrop än det egna förbundets talgrupp. Som vi ser på bilden så tillhör den nedre repeatern ett annat förbund än FRO Älvsborg och kommer därför inte att återutsända trafik på talgrupp 3200. Detta för att motverka överbelastningar i radionätet. Vill du kommunicera mellan förbund ska du därför använda talgrupp 3000 eller talgrupp 240. Man programmerar oftast en radio att samtidigt passa flera talgrupper. Detta kallas att man gör en talgruppslista. På bilden ser vi att radion samtidigt passar talgrupp 3200, 3000, 240 och 1.
En av talgrupperna anges som standardtalgrupp för sändning. I detta fallet har vi valt FRO Älvsborgs förbundstalgrupp 3200. Anropas din radio på någon av de passade talgrupperna kommer du automatiskt att sända svaret på samma talgrupp om du svarar inom 4 sekunder. Annars återgår radion till standardtalgruppen. Tack så mycket för att ni var med på dagens lektion om talgrupper.